Hej och välkomna till Sundhult igen. Dags att ge kvigorna lite hö. Och så tänkte jag fråga dig, brukar du titta in på vår blogg, blogg.sundhult.com? Ja, som sagt var, det är dags att ge kvigorna lite hö. Hö som är taget på den egna marken ifrån den biten där de faktiskt går just nu. Så under vintern så går de där och så ger vi dem hö efter ett strukturerat mönster. Del för del, vilket gör att där de äter idag ligger de gärna en del och de gödslar där också. Och eftersom vi ger dem på ett nytt ställe varje dag så sprider vi gödslen över biten, över vallen. Så blir det riktigt bra och jämnt gödslat och så får vi bra tillväxt på den vallen till nästa år. Vi slipper plöja vallen också. Men jag tänkte ju att jag skulle prata om vår webbsida också. Nu när vi har många nya prenumeranter på sidan. För det är ju så att YouTube-kanalen vi har, det är ju bara en del. Vi har en blogg. En webbsida också på blogg.sundhult.com. Och där fyller vi på med mycket information som är komplement till de här filmerna. Och det kan ju vara intressant att gå in och titta där och se vad vi har skrivit om odling, om höns, om det mesta som händer på gården. Och det är ju elbilar och solceller och så också. Du kanske har sett en video om vår elbilsladdare vi har här. Och den elbilsladdaren finns det ett par olika artiklar om på bloggen som beskriver i detalj hur den är installerad och hur den fungerar. Vi har skrivit många inlägg om hur vår odling är. Och hur det fungerar. Vi har skrivit ett par inlägg om vår hönshållning. Nu är det så. Nu måste jag få berätta. Nu är det så att vi är i slutet av december. I slutet av november så kraschade mejlen hos den leverantör vi har haft vår webbsida och mejl hos. Så all mejl var borta i en vecka eller så. Och historiken har vi inte fått tillbaka ännu. Det har gått en månad alltså och man siktar på att man kanske kan få tillbaka den ett par veckor in i det nya året. Vi har inte varit så frekventa att skriva på bloggen under 2020 och det beror på att vi hade planerat att flytta vår blogg och våra webbgrejer till en ny leverantör. Men det var en del arbete förenat med det och då drog det ut på tiden så det blev inte gjort helt enkelt. Men i och med att den här kraschen kom så flyttade vi alla våra domäner som vi sköter om och pysslar. Se till att de fungerar och så. Och det förra webbhotellet, de höll inte standarden. Vi kunde inte uppdatera POP, det var knepigt eller ganska mycket mer jobb att få in SSL-certifikat för att göra webbsidorna säkra och det ena med det andra. Så den här flytten vi gjorde, den blev jättebra. Och det har också gjort att nu kan vi ta tag i vårt bloggande igen. Så nu kan du räkna med att det kommer att komma fler artiklar igen på vår blogg. Ska vi se, nu har jag kastat ner höbalarna här. Och det jag gör nu det är att lasta det på vår cykelkärra. Vi kör nämligen ut höet
på en cykelkärra ut i hagen. Eller ut på vallen. Just nu så har vi 5 stycken kvigor som går hos oss. Och det är alltså kvigor från som solskensfarmarna äger. Det är gemensamt ägda företaget som vi har med grannar här i bygden. Vi är 9 personliga delägare som äger en djurbesättning av Highland Cattle. Vi har också en gårdsbutik och ett B&B här som vi växlas och turas om och sköter. Och en sak som är jätteroligt med det här konceptet är att man kan göra olika saker. I Sundhult har vi höns- och grönsaksodling och gör lite andra saker upp till. Vi håller på mycket med fibernätet i bygden och sådana saker. Så med den här konstellationen så har vi landsbygdsutveckling här som vi själva ser till att det händer. Det är vi som skapar det vi gör. Istället för att exempelvis köpa in en tjänst att någon ska komma hit och sätta ut fiber så kan vi köpa det av oss själva. Det finns ju många sådana exempel där man ofta försöker effektivisera genom sammanslagningar och göra det större. Men då tappar man den lokala kännedomen. Vi tappar det lokala att vi ger varandra jobb i den alltså i mer lokala samhället. Att vi ser till att det fungerar. Sen är det absolut inte säkert att vi ska göra som vi har gjort förr i tiden. Jag kan tänka mig att man utmanar lanthandel och flera olika saker med de nya teknikerna och nya kunskaperna vi har idag. Det är precis på samma sätt som vi gör på andra sätt en konventionell äggproduktion eller grönsaksodling. Med den nya kunskapen och den historia vi kan se tillbaka och lära oss av så hittar vi ett mönster där ett småskaligt lantbruk där vi försöker stänga loopar inne på gården är viktigt. Och just en sak som det industriella kanske har givit oss, det är att du skulle gå till samma jobb 7-4 alla dagar i veckan. Vi tror ju mer på att nu jobbar vi med det här en stund, jobbar med det här en stund och jobbar det här en stund. Olika saker i olika konstellationer under en liten tid. Så när vi behöver en insats med våra djur i solskensfarmarna, ja då kommer vi tillsammans, delägarna, och så gör vi den insatsen under den tiden som behövs. Sen faller vi isär och så gör vi andra saker var för sig. Så det är mycket landsbygdsutveckling och sådana tankar kring det vi gör här tycker jag. Och som sagt var, det jag ville säga till dig är att ta en titt på vår blogg. blogg.sundhult.com, blogg med 2G. Där har vi skrivit massa med artiklar runt allt möjligt faktiskt. Nej, nu måste jag gå för kvigorna vill ha sin mat. Hej, hej.